Tjenare, hatten här. Hur fan, ja det är det. Ska fortsätta lite på videon då. Åh, ja men visst. Jaha. Lysa upp lite här. Där kommer den. Var är min pickaxe? Där är den. Det vaknade nyss typ. Och de är på dagis och ja, de små är på dagis alltså. Oh shit. Det blir lite mer som ett avsnitt där jag... Oh jävlar. Är det lite mer avsnitt där jag går runt och kollar? Mushrooms, osh. Mushrooms. Osh, heesh. Oh, det var en herrans micke. Mushrooms. Oh, det är ju rena fällan här ju. Kolla bara. Hade kunnat dött där ju. Uff. Kunde ju nästan ramlat. Alltså man måste ha sån här för att göra mushroom stew. Alltså fattar inte något sätt man kan dö av flugsvampar. Marcus Persson. Så vet han egentligen. Han kom på ett väldigt bra, roligt spel. Det här är ju väldigt roligt. Spela Minecraft. Och har jag någon mat med mig? Nej, det har jag inte. Skulle jag tänkt på innan. Ta med mig mat. Oh shit! Vad ser ni komma? Var liksom sådär bara. Man bara ser ni komma, bara komma fram där ur mörkret. Nej, du kan inte komma upp där. Nu är det ganska bra med det här. Att man kan springa och så kan man hoppa längre. Tycker jag. Tycker jag är ganska realistisk. Ta den här ironen. För jag har inte så mycket. Har typ ingenting. Och hatar den där.
Jag gillar att finna till så här caves. Och bygga fast. Kul. Och när kan gubbarna på Minecraft kan ju typ när de är när det är ett block är högre upp än vad det kan nå så typ 5 blocks uppåt kan den typ hugga. Wow, precis vad jag behövde. Hel vägg med bara kol. In asnice. Hel vägg med kol. Vad ska man prata mer om då? Kan vi prata om 1.9? Kommer ju massor med saker till det. Som att i Nether kommer det ju finnas såhär portar och sånt. Massor med nya saker. Det är asnice. Så man ska man ju få såna med guld också. Åh nej, det där var inte bra. Skillat man. Bra Sverige också. Crappinuki. Så kan man hitta såna här guldsaker. Om man har velat guld så. Oh, lapis lazuli. Här är min kol. Abandoned mine. Tycks att vara här. Creeper som tycks bli död eller något. Inget. Ah, bara ett lapis lazuli-block. Det var jätteroligt. Oh, Jesus. Och nu vill jag inte dö. Jag är absolut inte dö. Oh, shit, vad blev jag dödad av? Fan, jag måste tillbaka ner det. Oh, crappinuki som hade så himla mycket. Jag måste tillbaka ner dit. Run! Run forest, run! Och jag tänkte inte på att ta med mig mat, men skitsamma. Rappar det också. Och se vad vi gick nu då. Vi gick hit, hit. Och hit.
Nej. Gick ner hit. Och där var det skeleton och du ska dö. Han verkar ramla ner i en grotta. Och nej. Mina saker är kvar och det är jävligt gött. Ah. Vad blir jag dödad av? Jag har den där skeletonen. Står där och kampar och så dör man igen. Det här är inte roligt. Åh, just det. Men snälla dö. Kan du inte bara dö? Äntligen. Åh. Nu får man ju runna forest igen. Och Enderman där borta. Man, what I care about Enderman? Nothing. Jag vill ha tillbaka mina saker. Det är det enda. That's only what I care about. My things. Och där är en creeper. Som att den väntade på mig. Som att den visste att jag skulle komma. Och uff, vilken tur jag har. Halleluja. Yes, jag klarar det. Och ska snart börja avsluta avsnittet här. Vi ska bara få se en få saker till. Ska bara döda creepen och det. Och den här. Oh fuck. Gud vad jag hatar skeletons verkligen. Ska vi göra en workbench här? Så jag en furnace. Så man kan göra bättre saker. Så den där då. Ska jag lite mera. Så. Oh yeah. Ska börja avsluta här då. Hejdå, ha det bra.